Samma bröd, men hon är jätteduktig. Jag sätter där så hon får varva ner lite grann också. Jag tar henne koppen och kommer häråt. Kom nu. Koppen. Frihet under ansvar som det heter. Och då själv får bestämma lite. Vänd dig när jag säger till. Varsågod. Tack, du kan vända. På väg tillbaka går du på andra sidan av rollen. Så, nu går ni ner en bit här. Då lägger ni ner overallen.